välkommen till Forum och EU-parlamentet i Bryssel. En av de absolut största frågorna som är ständigt aktuell är frågan om migrationen. Förra året såg EU det högsta antalet asylsökningar i unionen sedan flyktingkrisen 2015. Ska Sverige, som nu är EUs ordförandeland, få till en migrationsöverenskommelse? Ja, trycket ökar på medlemsländerna. Och vad tycker våra EU-parlamentariker är rätt väg framåt? Det ska vi prata och debattera om nu med Alice Bah Kuhnke från Miljöpartiet, Charlie Weimers från Sverigedemokraterna och Tomas Tobé från Moderaterna. Välkommen hit. Tack så mycket. Och Tomas Tobé, du har nämnt tidigare att du tror att en överenskommelse vad det gäller en migrationspakt kan vara på väg nu. Vad är det du ser då? Vi har ju haft en politisk låsning i Europa över en väldigt lång tid. Men det jag ser nu, det är att det är fler medlemsländer som inser att vi har en gemensam yttre gräns. Att vi behöver ha kontroll vid den yttre gränsen. Att vi måste registrera de människor som kommer till gränsen. Och att vi måste få en större skillnad på människor som har asylskäl och människor som saknar asylskäl. Och det här har gjort att ett antal medlemsländer som tidigare inte har varit särskilt intresserade av att få en europeisk lösning på detta har nu rört på sig. Och här i Europaparlamentet så arbetar vi ju nu med våra positioner. Och jag tror att en av de viktiga frågorna har ju varit att tidigare har man drivit väldigt hårt att det behöver vara en tvingande omfördelning från Bryssel. Och jag tror inte att det går att bygga en lösning på detta, utan jag tror att vi måste hitta nu mer pragmatiska lösningar där vi hittar rimliga sätt för människor som har asyl i Europa ska kunna få det. Det måste vara frivilligt för medlemsländerna att bidra. De måste kunna bidra på olika sätt. Och kring detta försöker ju vi nu om det här nu i EU-parlamentet. För parlamentets syn på det här när man sen ska förhandla med medlemsländerna och sådär. Och det här förslaget då som du har lagt på bordet, eller hur vi ska säga. Kan du nämna några få saker där som du tycker är bra med det? Jag tycker ju att vi behöver komma till en lösning där vi framför allt minskar ner på den ekonomiska migrationen till Europa. Då kommer vi också kunna hantera den här frågan mycket lättare. Det jag kommer att gå fram med, det kommer innebära att det kommer vara frivilligt för medlemsländerna att ta emot och avgöra hur mycket man ska ta emot. En del medlemsländer tycker jag också ska kunna bidra på andra sätt. Det är väldigt många länder som framförallt vid gränsen behöver stöttning. Det ska vi också kunna gå in med. Jag tror att vi också behöver utöka samarbetet med tredje länder. Vi har ju i dagens situation där det i praktiken är människosmugglare som avgör vilka som kommer till Europa, vilka som får möjligheten att söka asyl. Här behöver vi ha mer samarbete med länder utanför Europa för att komma bort ifrån den situationen. Vi har ju också väldigt många människor som dör på Medelhavet. Vi ska ta in lite fler personer här i diskussionen. Alice Bah Kuhnke, vi hörde där om ekonomiska migranter bland annat. Och nu finns tankar på att man lättare så att säga, ska kunna föra tillbaka dem till sina hemländer om de inte har asylskäl. Vad tycker du om den delen i det här förslaget? Men först måste vi konstatera att det är fler människor på flykt än någonsin i världen. Och att världen på många håll och kanter är ett helvete att leva i. Och det gör att människor försöker fly. De allra flesta av dem, 90%, är på flykt inom sitt egna land eller i fattiga grannländer. Så förhållandevis en liten del av människor på flykt kommer till Europa och till EUs gränser. Och bland de här människorna så finns det en del gemensamheter. Den stora gemensamma utgångspunkten det är ju att man vill ha en bättre plats att överleva och leva på. Men sen finns det också särskilt utsatta. Det handlar om kvinnor och barn som riskerar att utnyttjas och säljas. Som journalister, konstnärer, homosexuella, transpersoner. Människor som antingen på grund av den de är eller den de älskar eller det motstånd de har gjort är utsatta för faror. Och just de här alldeles särskilt utsatta grupperna, som ju handlar om många människor,
de kommer skadas av den politik som nu den här taggtrådshögen försöker driva igenom. Mm, vad säger du om det, Charlie Weimers? Finns det en risk för att personer som faktiskt har skydd inte får det med den här nya migrationspakten? Alltså jag tycker det är viktigt att man tar ett steg tillbaka först och ser på frågan ur ett makroperspektiv. Tar vi många av de länder som är ursprungsländer, för exempelvis människor som dör på Medelhavet, så befinner de sig inte i krig. Det är ekonomiska migranter som Thomas Tobé nämner. Och det är länder vars befolkningsutveckling under de senaste årtiondena har varit explosionsartad. Tar vi bara Bangladesh så har de ökat från 40 miljoner invånare 1950 till 170 miljoner idag. Pakistan från 38 miljoner 1950 till 232 miljoner idag. Nordafrikas befolkning kommer att fördubblas under det här århundradet och så vidare. Det migrationstryck vi har sett hittills mot Europa förbleknar i jämförelse med vad som komma skall. Och då menar jag att då räcker inte talet om lagliga vägar, omfördelning. Det kommer inte räcka till för att möta efterfrågan. Utan vad vi måste göra är att se sanningen i vitögat. Europa kan inte ta emot alla som kommer hit. Inte ens alla asylsökande, Thomas Tobé, som kommer hit kommer vi kunna ta emot, utan vi måste bygga upp ett system där vi flyttar asylprocessen och fristäderna till tredje länder, helst i närområdet. Endast så kan vi klara av det, och då kan vi också bidra till att ge en fristad åt journalister, hbtq-personer och så vidare i det närområdet. Men problemet är ju att idag, precis som du säger, du ger exempel på några länder som Bangladesh eller Uganda som man då ofta kallar för säkra länder och som man då ska kunna skicka tillbaka människor till. Men för en homosexuell som skickas tillbaka till Uganda så finns det en risk för dödsstraff. Alltså måste vi ju bygga ett system som inte bygger på det som Thomas Tobé också sa för lite stund sedan, samarbete med tredje länder, för det innebär ju samarbete med skurkar som Erdogan, president Erdogan i Turkiet, eller med klanledare i Libyen, alltså människor som inte respekterar grundläggande mänskliga rättigheter. Jag menar, och Gröna gruppen och EUs miljöpartister menar, att vi måste bygga en migrationspolitik som vi klarar av själva och som faktiskt har ett fokus på de mest utsatta och säkerställa att de får en rättssäker prövning, en individuell asylsökan enligt konstens alla regler. Men tyvärr är det ju en samlad människorättsjuristkår som menar att den politiken som taggtrådshögern nu vill presentera och vill att EU ska genomdriva, det är en migrationspolitik som inte respekterar asylrätten. Thomas Tobé, du verkar inte få med dig varken Miljöpartiet eller Sverigedemokraterna på det här. Du pratar om taggtrådshögern. Det återstår väl att se. Jag ska säga att jag arbetar med både Alets partigrupp och Charlies partigrupp i det här arbetet. Men det är mycket möjligt att det kan bli så. Men jag tror att vi kommer att kunna samla en majoritet bakom detta. Och jag tror ju att det är viktigt att ha med sig att det är inte så svartvitt som jag tycker faktiskt att både Alice och Charlie gör gällande här. Det är klart att Charlie har en poäng i detta med att ja, vi skulle också behöva titta på en del lösningar där vi skulle kunna pröva asyl utanför EU:s, utanför EU. Men det är ju någonting som ligger långt fram om man ska vara ärlig. Det är inte så att det står ett stort antal länder som säger att vi skulle kunna arbeta med detta. Det skulle kunna vara lösning. Hur skulle det gå ihop med asylrätten? Nej, men det är ju att man skapar en möjlighet istället för att vi har människor som dör på Medelhavet och sitter i farliga båtar, så skulle du kunna få en sån lösning. Men för att göra min poäng klar, jag tror inte att det är ingen lösning på den situation vi är inne nu, så därför lägger jag inte mitt fokus där. Sen detta med samarbete med tredje länder, ja, det är klart att det är väldigt lätt att sätta sig på en piedestal och säga att jag har massor med synpunkter på ett stort antal länder. Men de facto är Turkiet granne med Europa. Vi behöver också ha ett samarbete kring migration med Turkiet. Men han har ju visat att han inte är att lita på. Erdogan har fått, vad är det, 6 miljarder av våra skattepengar. Det är väldigt, och när han vill sätta press på EU, då öppnar han alla portar. Han är ju opolitisk. Det är, liksom, det är väldigt trumpigt det där att liksom ha den här synen att liksom alla jag inte gillar ska jag inte samarbeta med. Fast det är bara liksom vi kan Sverige och Europa samarbeta med först. Demokrater. Jo, men du måste ju inse att vi är i en, så här är det, vi kommer tyvärr att behöva ha internationellt samarbete med ett stort antal länder där vi har starka synpunkter på hur det är med demokrati, med mänskliga rättigheter. Men just därför så behöver vi också vara på plats för att förbättra detta. För verkligheten idag, det är att
människosmugglare har fullkomlig kontroll på detta idag och styr hela asylprocessen till Europa. Ska vi komma bort från det? Då behöver vi ha mer samarbete med tredje länder, behöver ha kontroll vid yttre gränsen och då kan vi också fokusera på de människor som behöver skydd i Europa. Men Alice Bah Kuhnke, hur gör man då med personer som inte har asylrätt men ändå stannar sig kvar? Nej. I Europa, för där har det varit väldigt svårt att visa Absolut. Tillbaka de här personerna. Hur ska man göra då om man inte samarbetar med tredje länder? Ja, men för oss är det en självklarhet att om man har fått en rättssäker individuell prövning och man inte bedöms ha skäl att stanna, då får man inte heller stanna, utan då behöver vi ju upprätta system där det finns liksom vägar och stöd för att kunna det, återvända. Ja, men det gör man ju med samarbeten med länder, men de länderna ska ju... Så där ska vi ha samarbete ja. Med länder? Ja, men självklart måste vi ha samarbete, men det finns ju massa länder i världen som inte leds av antidemokrater eller Erdogan-typer. Ska du skicka då medborgare till de länderna istället, eller vad tänker du då? Nej. Jag menar att de människorna som inte som lever upp till de kraven för att få stanna, jag menar, vi kan ju inte skicka tillbaka människor till ja, men Libyen till exempel, som ju är ett land där man gång på gång bryter mot mänskliga rättigheter, utan då har de ju fått ett skäl att stanna. Och det vi måste upprätthålla, och det håller jag med dig om, och det är något som vi har drivit länge, det är ju de här lagliga vägarna, att se till att man kan göra processer och säkra vägar in till EU. Men sen, det mest grundläggande som vi är absolut mest kritiska till, det handlar ju om att i det förslag som Thomas Tabell lägger fram så finns det inte en konstant bindande solidaritet. Och det gör att det förslaget är dömt att misslyckas. Vi måste förstå att vi är 27 medlemsländer, vi måste dela på ansvaret. EU är inget smörgåsbord där man kan välja och vraka, man måste också bita i slutändan. Menar att alla länder kommer inte ta emot asylsökande, det är det, ja, det, är det precis. Och vi menar att man måste ha en sån bindande solidaritet. Ja, då kommer det aldrig bli någon uppgörelse därför att ett samarbete kring migrationen måste ha en demokratisk förankring. Och är det så att befolkningar inte vill ha diktat från Bryssel om migrantkvoter eller exempelvis det här systemet med sponsring som nu läggs fram inom ramen för migrationspakten, vars belopp per migrant ingen har koll på. Jag ställde frågan direkt till svenska migrationsministern, hur mycket handlar det om per migrant? Det handlar alltså om att vissa länder ska få betala istället köpa för att ta emot asylsökande. Vad tycker du om det? Jag är ju väldigt fundersam på hur mycket det kommer att kosta per migrant. Maria Malmö Stenegard kunde inte säga något belopp från resonemangen som har gått i rådet. Och det enda vi då har att luta oss mot är uttalanden från kommissionen om 2,5 miljoner kronor per migrant. Men är det en bra lösning som sådan? Nej, det tycker jag inte. Därför att talar vi då om 10 000 migranter så skulle det i en sån beräkning innebär 25 miljarder kronor för Sverige för att köpa sig fri. Och vi vet ju med reduktionsplikten och klimatmålet hur dyrt det kan vara för Sverige att gå med på olika slags målkvoter från Bryssel. Men hur ska man det annars göra då för att komma fram i den här frågan? Jag måste ju bygga på folklig förankring och frivillighet. Om vi ska Men det har ha... ju inte fungerat hittills. Nej, därför att det finns en... Kravet från Bryssel har ju varit att man ska ha den här tvingande solidariteten som Ylva Johansson och Alice Bah Kuhnke förespråkar. Och det kommer det inte bli accept för. Utan vad vi istället måste göra är att gå tillbaka till ritbordet och titta på en lösning som faktiskt adresserar den här dramatiska befolkningsökningen i Sydasien, Afrika, Mellanöstern. Och vad är ditt viktigaste förslag då? Ja, det är att flytta asylprocessen utanför Europa för att så länge som möjligheten finns att komma in i Europa, söka asyl och sen hålla sig kvar. Vilket land då? Ja, tittar vi på Storbritannien så har ju de slutit avtal med Rwanda. Danmark har också kontakt med Rwanda. Ja, det går ju framåt. Ja. Tittar du på rapporterna från London den här veckan så befinner sig Suella Braverman, inrikesministern i Storbritannien, i Kigali i Rwanda. Ja, han, ja, men... Hon, ja. Alice Bah Kuhnke säger här att det där har inte gått så jättebra. Thomas Tobé, vad säger du? Alltså, så här, det är liksom, det är ingen ny idé. Det här har diskuterats under många år. Och det är klart att man kan, det är möjligt att vi i framtiden kan hitta en del i de här lösningarna, men det är ingenting som löser den stora situationen vi har just nu, att väldigt många människor kommer till Europas gräns och en del människor har asylskäl och där behöver vi hitta en rimlig lösning för det, men där den stora majoriteten inte har det. Vi pratar alltså om att 2/3 av de som kommer beviljas inte asyl. Och tittar vi på de som återvänder så är vi nere på siffror kring 30%. Och
I den här delen så menar jag att jag tycker att återvändandet behöver fungera bättre. Men, hur ska man göra då? Det var ju inget tidigare på det. Möjligtvis överraska tv-tittarna att jag tror faktiskt varken att Alice Bakunke eller Charlie Weimers eller faktiskt jag tror inte riktigt heller på den här så kallade återvändande sponsringen som kommissionen har lagt fram. Jag tror inte att det är en hållbar linje, utan däremot är det väl som så att det finns en del länder som har bra diplomatiska kontakter med en del länder. Då arbetar de väldigt framgångsrikt med återvändande till de länderna. Jag tror också personligen att vi behöver koppla en del av vår utvecklingspolitik, biståndspolitik till detta. Det är klart att när det kommer till humanitärt stöd, det ska alltid finnas där. Men när det kommer till utvecklingssamarbete, det är klart att går vi in som världens största biståndsgivare som EU är, har samarbete med länder och de vägrar samarbeta med oss och ta emot sina egna medborgare. Det håller inte. Så där tror jag mer på att vi skulle kunna utveckla samarbetet. Och det där var de stora frågorna. Förlåt, Alice Bakunke. Jag måste bara få in ett annat perspektiv här innan vi avslutar. Om vi går ner på rent konkreta frågor, till exempel stängsel. Ja. Österrike har ju pratat om det, att man vill bygga fler stängsel vid EUs gräns. Charlie Weimers, vad säger du om det? Ja, vi har kämpat för att EU ska finansiera stängsel, gränsbarriärer under många år. Och det är väldigt glädjande att Moderaternas partigrupp EPP nu också driver det här. Vi blir fler och fler som inser att om vi ska ha ett Schengensamarbete inom Europa så måste vi också säkra vår yttre gräns. Men än så länge så säger majoriteten i Europaparlamentet, Alice Bakunke och gänget tillsammans med kommissionen stenhårt nej till den här typen av finansiering. Istället går EU-pengar för migration till exempelvis clowner utan gränser som står och uppträder för ensamkommande. Det är de prioriteringarna ni gör. Det är otroligt intressant att ni å ena sidan försöker prata om liksom långsiktig hållbarhet och att vi ska bygga ett migrationssystem som fungerar och samtidigt att vi inte ska ge stöd till kriminella smugglare. Men det vi vet är ju att murar kommer ju inte hindra människor från att fly. Jo. Människor kommer ändå försöka hitta sätt att överleva och leva på. Och de som kommer gynnas av detta är ju just de kriminella smugglarna, för de kommer hitta ännu farligare sätt att resa på och fler kommer att dö i Medelhavet. Det är liksom själva grundläggande argumentet för varför murar inte löser problemen. Vi har redan byggt 1 000 kilometer mur och det har liksom inte stoppat människor från att fly. Så vi måste ju ändra fokus och ha fokus på att skapa långsiktigt hållbara sätt att hindra eller människor från att dö och för att bygga upp en bättre verklighet. Till exempel att göra stora, intensiva, omfattande satsningar på att bekämpa fattigdom och ge människor hopp i utvecklingsländer. Och därför kan vi ju inte använda biståndet till att bygga murar eller göra det svårare för människor just vid våra yttre gränser utan tänka långsiktigt. Men biståndet menar jag mer att ska vi gå in med stora medel från EU och ha ett utvecklingssamarbete med länder så är det rimligt att de tar emot sina egna medborgare. Men i frågan här, jag tycker ni liksom har både rätt och fel. Det är klart att murar och stängsel i sig är liksom inte den stora lösningen på migrationsfrågan. Nej. Utan det är de här lite mer jobbiga frågorna som vi måste ta oss till. Vi måste få länderna att registrera människor när de kommer. Vi måste kontroll vid yttergränsen. Vi måste hitta en lösning för människor som har asylskäl och ekonomiska migranter måste minska. Men om man då tittar på, ska EU ibland kunna finansiera även stängsel, så landar ju ändå i ja. Vi hade en situation till exempel där Belarus försökte ju använda migranter av ett politiskt syfte. Och det är klart att där hamnade våra baltiska stater i en situation där de behövde finansiera det. Och det är klart att jag tycker att EU ska finnas där för medlemsstaterna. För idag upplever ju medlemsstaterna att EU inte är ett stöd i migrationspolitiken. Och jag tror det stora politiska vägvalet som vi har att göra när vi ska landa våra olika positioner, det är antingen vill man ha och tror på att vi kan få mer av en europeisk lösning eller så tror man inte på det. Och det är det vägval som vi behöver göra. Thomas Tobé, du sa här inledningsvis att du tror på en uppgörelse. Charlie Weimers, vad tror du? Bara kort, vi ska avsluta om du blickar framåt. Jag tror inte på någon stor uppgörelse under det svenska ordförandeskapet därför att problemen är för stora med den här migrationspakten. Och jag hoppas definitivt att det blir en valfråga nästa år så att vi får debattera den rejält. Och jag tror och hoppas att vi är många som förstår att gemensamma problem och utmaningar behöver vi också lösa gemensamt och att EU kan vara ett verktyg för det.
Tack så jättemycket alla tre för att ni kom hit idag. Ja, vi får se om det blir en asyl- och migrationspakt till sist. EU-länderna och parlamentet har en gemensam tidsplan för det här. Och tanken är att ett beslut ska tas senast under första halvåret nästa år. Vi på SVT följer såklart hela den här processen. Nu är det dags för oss att stänga butiken härifrån EU-parlamentet i Bryssel. Vi säger tack för oss och på återseende.